här filmen som vi kommer visa nu handlar om en ledarutvecklingssession. Och vi visar helt enkelt hur ser det ut före och hur ser det ut efter. Det ni kommer att få se nu, det är ett avtryck eller hur jag tittar på ledarens emotionella och fysiska respons på sina tankar. Jag utesluter att gå in på själva sakfrågan. Om du bara går runt lite så här på... Ja. Om jag ska beskriva vad jag ser, så ser jag liksom att det sitter fast, det är som stilla här. Det är som att det stelnar till i höfterna. Ja, jag håller med. Det är jättemycket gråt inombords som liksom inte har kommit ut. Mm. Som på något vis hålls. Du håller tillbaka. Håller tillbaka på vänster, som det går lite till. Ja. Att hela axelpartiet och ryggen, nu sitter det som en ram. Nacken är ganska fri, men det är härifrån. Härifrån. Och så ner där. Och så är det så där. Och så sitter det fast här. Och jag tror att det här sitter ihop med att man befinner sig i ett system som är för trångt, men är i verkligheten. Så det vi behöver göra är att öppna upp systemet. Och att, så att man kan expandera det rörelseutrymme som du har. Liksom rent mentalt, emotionellt, då, framtid. Då. Både yrkesmässigt och privat. Det känns som att det är... Ja, hej hej, det här är mitt liv. Ja. Ja. Ja, precis. Och fötterna känns ganska... du står på dem, men de är smala. Det är inte så liksom... Sådär, utan det är lite... Vinnigt. Alltså, så här, du står, men det är ändå inte... Det är inte det här... Jag vet inte. Flyter ut om det precis. Det är lite... Sen tvekan. Svajigt. Ja, det är svajigt. Jag är också här sitter jag också fast. Jag sitter ihop med det där. Nacken och halsen är fri. Ja. Den är fri, där sitter inte. Det var konkurrenterna i våras. Ja, precis. Det var konkurrenterna, de är borta. Det är bara så tråkigt. Ja. Ja. Ja, det är ett helvete när vi fastnar bara i den här påhitt och tror att det är verkligheten. Precis, nu ska vi ha nya påhitt. Händerna känns stora, men jag vet sådär, som att man gör samma sak. Levande mannet. Ja. Överlevnads. Ja. Backa fram och backa tillbaka. Ja, backa fram och backa tillbaka. Ja, jag är fast. Ska du röra på dig lite grann så här nu? Tre timmar senare. Ja. Ja. Om man nu möda ska liksom okulärbesikta dig lite. Ja, snälla. Så kan man ju säga att nu har du sett. Och du bara går runt lite grann. Det som vi såg i början, det var ju en dualitet som var i konflikt. Så att det fanns liksom att det var blockerat på ryggen och så höfterna. Och att det som motsatsen nästan inte syntes, den tog över. Och nu när vi har fixat och expanderat den här motsatsen, om man säger så, till det som är, vad ska man säga, mönstret eller stabiliteten, så vad heter det, så finns en rörlighet. Så man kan titta på ryggen, om du bara vänder på det lite. Så man säger att nu, om man ser energimässigt, så är det rörelse där, det är rörelse här. Det är ingen spänning i rumpan, utan det är fritt. Och så om du bara går runt, vänder på det. Ja, här är det fritt. Men det är mycket mer stabilt, det är mycket mer... Det är stabilt här i höfterna, men rörligt.
Det är som att man gick ihop sig. Ja. Blommorna av liemannen. Ja, precis. Ja, och det här, halsen sitter ihop med kroppen. Liksom. Det är öppet här. Mm. Ja, mycket luftigare. Mm. Fötterna är stabila. Du har liksom de, de går ner så där så att du har... Förut så var de, stod de ju som två medar, eller vad ska jag säga, slisk och skener. Men nu är den stabil. Mm. Ja. Och stabiliteten sitter ner i benen. Ja. Mm. Mm. Ja. Ja. Mm. Ja, jätteskönt. Ja, verkligen. Det som man bara kan avsluta med är att det kan vara lite tunnare här i knäna. Om du tänker att du bara känner fötterna. Och det som är i kroppen, att det bara liksom får rinna ner lite. Fylla upp benen. Och när man ser att man gör det, så blir man lugnare, ännu mer lugnare i kroppen. Ja. Mm. Ja, vad roligt. Jättekul. Tack så mycket. Tack själv. Wanna fight, wanna wake the night.